Jag hade för länge sedan bestämt mig för att sluta med såna här cirkuskonster. Men det här uppdraget var annorlunda. För att ni ska förstå det rätt är det lika bra att jag berättar hela historien från början. Jag satt som vanligt på kontoret medan regnet klöste som ilskna katter på kontorsfönstret. Det hade regnat så länge att jag började fundera på att snickra på en ark. Problemet var bara att jag inte skulle haft råd att köpa en hammare. Då knackade på dörren. Jag bestämde mig för att öppna. Det var i alla fall inte kronofogden. Kom in! Försvunnit. Det är så hemskt. Oj. Hon sa att hennes man Fredriksson försvann med jämna mellanrum. Jag försökte trösta damen med att säga att många i den här stan skulle vara glada för att vara i hennes situation. Och skulle helst se att deras män försvann för gott. Hon tittade på mig som om jag var någonting hon hittat under en sten. Vilket kanske inte låg så långt från sanningen. Hon sa att hon älskade sin man och var tvungen att få reda på sanningen. 10 000 kronors frågan var, vad 17 gjorde Fredriksson som inte hans donna skulle få reda på? Min enda ledtråd var fotot jag fick och namnet på arbetsgivaren. Med nyborstat självförtroende och ett förskott som var lika lovande som ögonkastet jag fick på köpet hoppade jag rakt in i mysteriet. Stockholm såg ut att le mot mig och jag undrade om den turen skulle stanna. Ett besök på Fredrikssons kontor skulle räta ut det i frågetecknet. Men Fredriksson arbetar tyvärr inte. Det verkade som ingen på Fredrikssons arbetsplats ville kännas vid honom. Blondinen vid brofästet gjorde sitt bästa för att stoppa mig när jag beslöt mig för att klättra lite i hierarkin. Jag ville skaka ur Fredrikssons chef en del svar. Men killen var lika hårdkokt som en korg ägg på ett julbord. Det enda jag fick ur honom var 3 bokstäver. A, M, U. A, M, U. Det lät som någon slags organisation. Det här höll kanske på att bli lite för stort för en enkel deckare. I telefonkatalogen hittade jag AMU över hela stan. Eller rättare sagt AMU-gruppen. Här behövdes en närmare undersökning.
Kanske höll jag på att bli för gammal. Kanske jag skulle ha lytt min mammas råd och bli spårvagnskonduktör. Här har vi alltså en stor organisation. AMU-gruppen. Ett tvärsnitt av arbetsmarknaden som ett samhälle i miniatyr. Är det här en underjordisk organisation som tänker ta över samhället med elitutbildad arbetskraft? Vad vet jag? Det enda jag visste var att jag måste gå vidare. Men hur? Vad skulle James Bond ha gjort? Infiltrerat? Gruppen i Stockholm. Vårt jobb är att öka svensk konkurrenskraft genom att utbilda vuxna. Ni frågar kanske varför? Jo, vi har ett näringsliv som ständigt förändras. Företag, stat och organisationer måste hela tiden vara beredda till omorganisationer för att möta de krav som ställs på dem. Värmen i luftrummen höll på att knäcka mig. Jag kände mig som en whisky on the rocks i en bastu. Men vi har ett minst lika stort ansvar mot våra kursdeltagare. De ska alltid ha tillgång till en kvalificerad utbildning som ska ge dem goda möjligheter till arbete när de är klara. Kompetensen ska vara den högsta. Oavsett om vi utbildar hantverkare, tjänstemän eller ekonomer. Det här var ingen underjordisk organisation som jag hade trott. Det här var en organisation som sysslade med förädling. Förädling av arbetskraft. Men var kom Fredriksson in i bilden? Vad skulle jag säga till damen i den väldiga hatten? Sedan länge har vi arbetat mycket med länsarbetsnämnden och arbetsförmedlingen. Men vi är viktiga för företag som vill expandera eller omorganisera sig. Vi kommer att tillhandahålla
och skräddarsykurser precis som de vill ha dem. Jag undrade i mitt stilla sinne om de skulle klara av att omskola mig till privatdeckare i helvetet. För det var väl det svalaste stället jag skulle kunna få jobb på om jag ertappades här. En av våra viktigaste uppgifter är att hela tiden förutse arbetsmarknadens behov av arbetskraft och ligga ett steg före med att tillhandahålla sådan utbildning. Nu visste jag att AMU var en högeffektiv organisation som utbildade vuxna för arbetsmarknaden. Men jag hade inte kommit ett steg längre i jakten på Fredriksson. Så vem hade jag lurat? Mig själv som vanligt. Och donnan med hatten. Men vad skådade mitt rödaste höga om inte Fredriksson själv? I egen hög person. Hallå! Du där med cykeln! Stopp! Hallå! Det var inte så svårt att skaka fram sanningen ur Fredriksson. Hans fru hade alltid velat flytta från stan och när Fredrikssons chef av en händelse erbjöd honom ett jobb vid deras filial i Skillingaryd var han inte sen att tacka ja. På AMU-gruppen la man upp en kurs i italiensk bokföring och sen var det bara att börja plugga. Fredrikssons misstag och min källa till inkomst var att han ville hålla det hemligt, ge sin fru en överraskning. Nu var de i alla fall på väg, de unga Tub. Själv är jag tillbaka på mitt kontor, med regnet klösande som ilskna katter på fönsterrutan. Och har jag inte fått någon omskolning så sitter jag väl där än.